Dansa pausa eller din soldat? Dansa pausa. Oj, det är lite som att fråga vilket barn älskar du mest? Dansa pausa. Din soldat. Dansa pausa. Dansa pausa. Jag har inget bra svar där. Pass. Hooja eller DJ Mordis? Hoja. Hoja. Hooja kanske. Hoja. Hoja. Jag känner inte DJ Moro. Jag tror att de är tillsammans, eller? Jag sa mårdhund för det lär inte vara så många som tar honom. Hoja. Ja. Vilken är din favoritjulkalender? Den senaste tyckte jag var fantastisk. Alltså jag måste ju säga den här. Oh my god. Ja, fanns det inte någon på något hotell? Inte den som Adrian är med i. Aj då. Den där Storm på Lugna gatan 2018. Det var ju någon kille, vad heter han, Adrian, som spelade huvudrollen där. Så det är inte den som Adrian är med i? Nej, jag har inte kollat på den jag läst. Eller jo. Det är det.